Well, damn it. Jag känner er då, Göteborg. Den där smaskar där. Sista fasen för typ 50 gånger idag. Alltså det här spelet är så... Han är vilken creepy jävel. Han som äter hans ben. Åh! Mm, baby! Jag klarade bossen efter 80 mer timmar. Oh baby. Nej. Åh. Oh. Åh, oh, tack gode Gud.